Hej och välkommen till musikskolan i Borlänge. Jag ville bjuda in dig, dina föräldrar och kompisar att testa instrument, titta på instrument, höra hur de låter. Men vi måste skjuta på öppet hus lite grann i år. Och då har vi gjort så att den här filmen presenterar de här instrumenten och rösterna och kurserna så länge. Passa på, titta noga. Någonting kanske passar dig särskilt väl. Eller någon av kompisarna. Välkommen.